Det är många som vet att det här är en glukagonspruta. Men hur fungerar den egentligen? Kristina, kan inte du förklara vad det här är för någonting? Jag måste väl gå och träna. Okej. Det här är en räddningsspruta. Ett motgift till insulin. Vi diabetiker, vi är världsmästare på att hålla koll och hålla balans på vårt blodsocker. Men ibland blir det för högt. Då tar vi lite extra insulin. Och ibland blir det för lågt. Då måste vi äta lite socker. Men ibland så kan det bli så lågt att vi blir medvetslösa. Och då kommer den här. Det här är motgift till insulin. Och det gör så att blodsockret tvingas upp igen och att vi vaknar efter ungefär 10 minuter. Glukagon, var och en borde kunna ge en sån här spruta för att kunna rädda livet på en diabetiker. Kan du visa, Gustav? Och den här akutsprutan, den består av två delar. Dels så är det en spruta med vatten och sen är det en liten flaska med ett pulver. Och innan man ger sprutan tar man bort skyddshatten, både flaskan och sprutan. Sätter in sprutan i flaskan, sprutar in vattnet, skakar till. Sen drar man upp det tillbaka till sprutan. Nu är räddningssprutan redo att ges. Väger man under 25 kilo ger man halva sprutan. Väger man över 25 kilo ger man hela sprutan. Sen sätter man sprutan i låret, hela nålen ner. Och så ger man injektionen lite långsamt. Sådär. Tack så mycket både Gustav och Kristina. Och du vart ju piggare där, Bengt-Göran. Man får en high five kanske. Ja. Tack. Hej.